Ska du göra en presentation till Forska Grand Prix? Här kommer några korta blandade tips om vad du ska tänka på. Rensa bort så många facktermer du kan. Anledningen är att när vi hör ett svårt ord så uppstår det som en liten broms i hjärnan. Man är tvungen att stanna upp ett par sekunder och fundera på vad det ordet betyder. Och då hör man inte vad du säger efter det. Om det är en fackterm som är väldigt viktig för din forskning så kan du naturligtvis lägga några sekunder på att förklara den. Men tänk då på att ta förklaringen först och facktermen sen. Då undviker du den här hjärnbromsen hos publiken. Skriv ner din presentation ordagrant. Det kan ju tyckas vara ganska mycket jobb till en början, men det blir så oerhört mycket enklare sen att gå tillbaka och ändra när du testkör din presentation inför andra. Kom ihåg att skriva talspråk i manuset, vilket innebär korta meningar, och läs också manuset högt så att du vet att det du skrivit känns bekvämt att säga. Då undviker du också att du förlorar dig själv ut i komplicerade haranger där du bara pratar och pratar och pratar utan att riktigt vet vart du ska komma någonstans och använder konstiga svåra ord. Tänk på att du kan skapa dynamik i din presentation genom att variera tempo, röstläge och hur du rör dig på scenen. Vi människor tar ofta efter den som vi lyssnar på, och det kan du utnyttja genom att växla mellan att vara energisk och engagerande, men också lågmäld och allvarlig. Akta dig för det här planlösa vankandet på scenen. Om du istället bestämmer dig före hur du ska röra dig på scenen så ser det mycket proffsigare ut. Det tråkigaste som finns är att se personer som försöker göra rätt på scenen. Det roligaste som finns är att se personer som vågar visa sin personlighet. Kom ihåg att när du står på scenen så är publiken intresserad av att se dig. Våga släppa loss lite. Är du intresserad av hårdrock? Ja, men kom in i en hårdrocks-t-shirt då. Våga visa vem du är. Kanske har du något annat intresse eller någon hobby som du kan utnyttja på scenen för att skapa lite dynamik och personlighet. Öva din presentation så mycket och så ofta du kan. Gärna inför familj, släkt och vänner, alltså personer som inte själva är forskare, och hör efter vad de tycker. Ibland kan det vara lite svårt att få ärlig feedback från släkt och vänner eftersom de ju gärna vill vara snälla. Men då kan ett bra tips vara att be dem att återberätta din presentation. För då får du oftast ett bra kvitto på hur mycket de har förstått. Sen kan du enkelt gå tillbaka och ändra och justera i manuset som du har skrivit, eller hur? Jo! Repa gärna med tidtagning också, för du vill ju inte riskera att bli avbruten sen på själva tävlingen, eller hur? Lycka till!